Hej, vi ska rita tröjor idag. Ja. De här pennorna har vi. Och de här tröjorna. Ja. Då börjar vi. Och jag ska rita Funtime Freddy från ett spel. Och jag ska rita Roblox ifrån ett spel. Som heter Roblox. Du ska skriva Roblox. Ja. Nu tänkte jag öppna det här. Jo, men titta. Det var sådär. Kolla. Den här börjar med blå. Jag börjar med röd. I svart. Svart. Vad är det här för pennor? De här pennorna var konstiga. Det är lite svårt att rita nu. Hur ritar man? Det är knappast lätt. Men man kan inte rita. Ja, jag har nästan inte klart. Jag har bara inte riktigt klart med R ens. Och jag nästan är klart nere där. Och så vet jag håller bara på att göra huvudet på Funtime Freddy. Det här är inte svårt. Ja, det kan jag säga. Vänta, tryck gärna en tumme upp. Jag har skrivit nu Robby, men det är lite kvar bara. Jag kör mycket. Det är ett O och ett X. Robby då. Det går liksom, det är inte så jättelätt att... Så att ni vet, det är inte så jättelätt att så här rita på tröjor. Men ni får testa där hemma. Ja, det är inte farligt. Vad ska jag skriva på det då? Men jag heter Ville. Och jag heter Hugo. Jag kommer ta en liten bit i alla fall. Men Ville har kommit längre. Bra. Och vi bor i Spanien. Mm. Rätt skönt. Väldigt skönt. Blir lite fyrkant i ögon. Ja, det är gärna med andra tröjor. Det är ju andra pennor istället för såna här pennor, för de var inte så jättebra. Det är som att det är stiligt här i bak. Det får bli grå. Är det här en skrå? Det är som brun. Och det var brun. Det kan jag få svart. Jag var precis klar med svart. Vilken färg ska jag ta nu? Vad sa röd? Röd är bra. Det här är faktiskt väldigt roligt. Det är lite svårt att göra runda ringar.
det här kommer bli en bra tröja. Den kommer jag använda i skolan. Förresten. Mamma. Vad händer om man lägger dem i torktumman? Om man tvättar dem? Ja. Jag tror att färgen ska sitta kvar då. Hoppas det. Fick det där? Vi är med det där. Det gör inget. Hoppa det själv då. Vill ni att jag ska göra något mer på den här? Lite fler färger kanske. Vilken ska jag ha? Det var lätt att göra två faktiskt. Men det kommer bli fler bilder, så vet. Undrar ni vad det där är? Så det är en åtta där. Det är två och en åtta i rött. Nu tänker jag vänta sidor och göra något. Så här ser min ut så här länge. Vill du ta vad svart? Jag tycker jag tar det. En gång, nej, än så länge har jag skrivit Funny Time. Nu är bara Freddy kvar. Nu ska jag göra en grej bara. Det är lite svårt att göra ett L. Här kan jag göra med lite vatten. Jag har gjort klart min faktiskt. Här och här. Blev det bra? Så att ni vet, ser ni här? Där är liksom Fred. Och det, och sen en punkt med det med minus och kommer resten under. Så fun time Freddy. Ska ni prova tröjorna då? Mm. Så här ser det ut på framsidan. Och här ser det ut på min framsida. Och här ser det ut på min baksida. Och lämna gärna en tumme upp för det kommer snart fler video. Vad ska jag säga? Följ gärna oss på den här YouTube-kanalen.